Det var Mora som startade målskyttet i Globen efter 5 minuter. Anders Nilsson snurrar runt och hittar Mikael Simons framför målet. 0-1. Klapp, klapp, spel och Kristoffer Ottosson tar ner och sätter 1-1. Lugnt och rutinerad. Assist Daniel Tjernqvist. Ottosson igen, och nu väntar han snyggt in Nils Ekman som gör 2-1. Djurgårds dominans i första perioden. Djurgården dominerade även inledningen av den andra. Espen Knutsen hittar Marius Tjerkavski som gör 3-1. Det var faktiskt det första man såg av Tjerkavski ikväll. Mora hängde inte alls med, drog på sig mängder av utvisningar och det blev för tungt. Daniel Tjernqvist sätter 4-1, assist Rickard Fransén. Djurgården spelade 5-3 där, men det blev en reducering för Mora. Mikael Simons sätter sitt andra mål här, 4-2, och det blev slutresultatet. Mora är ett tungt lag att möta. Djurgården vann rättvist 4-2.